Statsminister Stefan Löfven, Försvarsmakten beslutade att slutföra övningen igår trots olyckan i Trosa. Hur ser du på det? Det är Försvarsmaktens beslut att göra detta. Det har väl att göra med att det fanns inga livshotande skador. Men en var allvarlig skada men inte livshotande, så gjorde man den bedömningen. Det är Försvarsmaktens beslut. Hur viktig är Aurora för Sverige? Det är väldigt viktigt. Vi håller i vår alliansfrihet. Vi bygger upp den egna försvarsförmågan. Vi gör den största satsningen på försvaret på många, många år. Och det är klart att det är viktigt att när vi då tillför både personal och materiel att det också att det övas. För det är sist och slutligen, det får vi ju vittnesmål om här också, att det är övningen naturligtvis slutligen som ger den färdighet som behövs. Så att det är en viktig signal att Sverige höjer försvarsförmågan. Kvinnor ska nu tillåtas köra bil i Saudiarabien. Hur är din syn på jämställdheten i just Saudiarabien? Vi har pratat tidigare om detta. Det är klart att där finns det mycket att göra. Och i så fall är det åt rätt håll. Jag har själv inte hört den uppgiften, men det är klart att det är åt rätt håll. Det finns ju inget annat som är acceptabelt än samhället som är jämställda. Kvinnor och män ska ha samma värde. Det är ganska enkelt. Hur reagerade du när du fick höra om anklagelserna om sexuella övergrepp inom Sverigedemokraterna? Alltså oavsett vem det händer för eller var det händer så är ju sexuella övergrepp fullständigt oacceptabelt. Och då får man reda ut då vad som har hänt och vem som har gjort vad. Hanna Wigh hävdar ju att det tystades ner av partiet. Hur ser du på det? Ja, de måste reda ut vad som har hänt och vem som har gjort vad. Det är deras skyldighet att reda ut detta naturligtvis. Det måste de ta ansvar för, inte jag. Men däremot så kan man konstatera att det sker ganska mycket olika skandaler i detta parti. Så det är väl inget parti som de andra.